Tack Irene, tack The Master's Voice för jättehärlig sång. Vi är tillbaka igen på Taxinge slott och vi kommer att bjuda på härlig sång också den här gången. Vi har tolkat Celine och Kalle med som gäster och så som vi sa, givetvis The Master's Voice också. Så har vi en härlig publik här och vi hälsar er tv-publiken också hjärtligt välkommen hit till en sångstund tillsammans med oss alla. Oh.
många gånger har jag läst om hur du led, Jesus, när världens synd du ensam på dig tog. Men allt för ofta har det ändå hänt att jag har glömt att det var för min skull som du dog. Rid mig på dig, o Jesus. Vad vore jag utan dig? Och låt ingenting i tiden få dra komma hit igen, Jesus, att tiden för din ankomst närmar sig. Och skyar ska du komma för att hämta alla dem som i tidens afton väntar dig. Surrender to you.
och stilla morgon. När luften var kylig och klar gick jag ut när dimman hade lättat ifrån marken där dagen låg kvar. Och jag såg hur vita vingar flög iväg mot ett varmare land, till det land dit vi alla har längtat, en fjärran ökens strand. Jag längtar hem till mitt rätta land, där jag ser sin färg, och den dröm som jag bär blir en verklighet där, när jag flyttat till frihetens land. Jag längtar hem till mitt rätta land, som ett barn längtar hem till sin far. Hur länge har du turnerat? Ja, nu är jag inne på 27 året som jag har reser. 27 året, det är ju fruktansvärt. Jag som bara är 30. Jag stod precis och tänkte på det, du måste börja väldigt tidigt. Hur många dagar per år är du ute och reser ungefär? Jag satsar på mellan 10-14 dagar i månaden. Något mer orkar man inte. Eller vad säger trots att du är så ung. Ja. Men du, varför blev det inte profan musik för? Jag menar, det är betydligt mer givande ekonomiskt sett. Ja, men det är inte där, det är inte det som gör att vare sig du eller jag är ute och sjunger och spelar. Det är inte för den delen, utan har man en kallelse som man har fått, så känner man att man vill leva upp till det också. Du har varit med om en sak i ditt liv som jag tror har betytt väldigt mycket. Det är en av dina söner. Berätta lite kort. Johan, som är döv sedan födsel och som har då jobbat sig fram och studerat och fram till idag där han då har blivit präst. Den första döva prästen i hela Europa. Hans namn kommer att stå i uppslagsböckerna. Och lite längre än vem som är pappa. Så även där, Nisse. Underbart. Hur var den perioden för dig som kristen? Kände du att varför drabbade det här mig för? Absolut. Varför? Han kunde ju ha valt någon annan som inte sjöng och spelade. Jag menar, jag tycker sång och musik, det är ju, alltså det är det bästa som finns. Att jag då blir drabbad utav att det är jag som ska på något sätt backa tillbaka. Men det blev ju så att jag, när han åkte på skola, så då tog jag fram gitarren igen. Och när man ser i backspegeln, jag tror först då man upptäcker vad det är för någonting som inträffar i ens liv. Och det gjorde ju det att jag fortsatte att sjunga och spela. Och sen när man då har vänner runt omkring sig som kallar och säger, ja men kom hit och är med och sjung och spela med oss. Och då känner man att det är det här jag vill hålla på med. Man skulle kunna säga att Herren vände någonting svårt till någonting fantastiskt i och med din sons livsgärning nu.
Ja, alltså man kan till och med säga så här att hade du och jag varit den som skulle kalla folk för att predika och evangelisera, så skulle vi ju knappast kalla någon som hade ett handikapp som var döv. Men det är tur att det inte är du som kallar, och jag. Det finns ett hjärta som för dig ömmar. Du arme fånge i syndens band. Det finns ett öga som ivrigt spanar just efter barnet i fjärran land. Det finns ett öra som ner sig böjer, som hör den arme som hjälp begär. Det finns en tunga som talar ljuvligt med den elände som sorgsen är. En klyfta så för svalan, det finns ett bo för dig du trötte, det finns vila för dig betryckte, det finns ro. Är nu här något som du behöver, kära skynda, vem du än är, till Gud som alltid och allestädes har haft och ännu ej håller kär. Tack Torkel. Tack Kalle. Härlig sång. Vi är inte riktigt klara än. Vi har en sång kvar som heter Jag har en boning. Men innan vi sjunger den vill jag tacka The Master's Voice och er allesammans som har varit med. Vi syns snart igen. Nu kommer sista sången. Hej så länge. Jag är så nöjd här med bara en hydda, fast guld och silver ej blivit min del. I himla stad
tror.